SM för Ryssland. Mot Malcolm Subban i Kanada. Och det är dags för första nedsläpp. Kuklachev vinner tekningen för Ryssland. Ja, Woodispo fick en skrisk upp i kindtrakten där. Frågan om de försökte lägga in någon lim. Men... Utan ut att bli, ja, det kan matcha. Till och med vara så att Nichushkin har spelat klart. Så är det. Mycket vunnit naturligtvis för att ja, de har varit lite nummer mindre. Klappar 3 minuter kvar då i powerplay för Kanada. Hamilton håller inne med skottet, men lyfter klubban, alltid redo. Här kommer skottet istället och 1-0 för Kanada. Doggy Hamilton. Ja, man brukar prata om en tidsfråga. Jag tycker de satte upp alla komponenter här i första powerplay som han gillade. Sen dröjde de kvar Hopkins och company här. Och de har bra tryck igenom hela powerplay. Hopkins står och styr upp det där. Har man bytt ut Murphy då, då och tagit in en annan slägga i Hamilton. Och ja, han skjuter ju i princip hål i Makarov där. Och det är en riktig kanon han får på. Här de är vassa i powerplay, det är glasklart. Ytterligare 1 minut att spela i powerplay. Murphy vill gärna ha pucken, står redo att skjuta. Jake Lee står in framför mål. Huber håller in med skottet, tar skottet här istället och så blir returen. Och då är det 2-0. Ja, ja. Mark Jake Lee. 2-0 för Kanada med 45 sekunder kvar på utvisningen som kommer att ticka vidare för Rysslands del. Ja. Nu James Hopkins där, han är ju en unik spelare, men varje gång han får pucken och ska sätta upp så en stor detalj är att när han får pucken då är han redo för nästa sak. Han står inte och tar emot pucken och sen kommer på vad han ska göra, utan han är redo för nästa moment och de är... Ställa till i egen zon för sig själva där, kanadensarna, och då är Ryssland där och hugger direkt. Kucherov, 2-1. Ja, det här behövde ryssarna absolut. Man har varit nedtryckt här och det här energin som de får här nu, den är ju naturligtvis jättenödvändig. Och här är ju en sån här puck som vi pratar om, där man samarbetar 100 gånger perfekt. Man bara plockar ur situationen. Där tappar man bort pucken och den här mannen dyker upp och trycker dit den. Ja, du ser på det. Det är nog mer att de tycker att det är en given situation. Att pang, pang, pang. Just 2-1 ifrån den första Kanada i förarsätet i kampen om gruppsegern och semifinalplatsen. Nugent Hopkins. Och så finns det öppet köksvägen och den luckan hittar Jonathan Drouin. Återigen, Hopkins är redo. Han tar upp pucken, lyfter den, kliver upp mot blålinjen och viker den på djupet mot mål. Och jag tycker så fort man tar någonstans att göra pucken, vrid in den i man. Man kallar det lite som de döpte det när Tampa tog Stanley Cup, till Tampa zone runt där. Och det är svårt att försvara sig runt det här målet när det blir lite branta puckar. Och otroligt påpassligt alltså, det är svårt för Makarov att hinna med över också. Han slänger dit skridskon och försöker trycka till i stolpen, men Drouin hittar den. Den studsar ifrån. 35 sekunder kvar, Jakupov. Det är en väldigt studsande puck det där. Svår att bemästra för de ryska spelarna och så glider den till 4-1 för Kanada. Det är väl förtjänt. Jag tycker det skiljer en 3-4-5 puckar här idag. Som jag sa innan, jag tycker det här kanadensiska laget är välbalanserat. Och de imponerar. De har olika komponenter. Allt från Murphy på backen som styr och ställer med sin högerfattning. Hamilton, bra skott. Och man har ju många, många fina forwards också som ung som gammal, höll jag på att säga, men... Bland annat han som är mål då, Jonathan Huber då. Precis. Det är sitt andra mål i turneringen.
största syndaren är väl Wotherspoon. Ja, det är, ja, det är till slut Murphy också. Det var som får att hantera Schweiz. Som kom, ju kom trea i grupp A. I en kvartfinal först då på onsdag. Tjeckien ställs emot USA. I Globen alltså, utsålt är det där. 5 sekunder kvar bara. Kanada kommer att vinna den här matchen. Stormatchen som vi målar upp den inför mot Ryssland. Man gör det med 4-1. Jag tycker man, man pratar uppvisningshockey, vad är det? Jag tycker man spelar uppvisningshockey. Man jobbar stenhårt, man släpper pucken, man använder varann. Och de individuella färdigheterna, teknik, vinna sin gubbe och så vidare. Jag är jätteimponerad av det här kanadensiska laget. Ryssarna tycker jag